Andreas Johansson här. Jag tänkte visa er hur vi lägger på en sån här Noenelinda som tar bort en väldigt stor andel av vibrationerna i racket. Först och främst originallindan. Allting ska bort på handtaget på racket, så vi ska ända ner in till stummen. Och där ska den här lindan läggas kant i kant. Absolut inte ovanpå varandra eller omlott, utan kant i kant hela vägen upp. Och jag kommer lägga så att den även täcker den här knoppen eller avslutet på racket. Där, sen så när det varvet är gjort så går vi ner ganska så tvärt ner här så att vi kommer kant i kant hela vägen här. Jag har ganska bra sträck i lindan. Då är antivibrationslindan, Noenelindan, på. Den ligger slätt här och nu lägger jag på x antal overgrips som jag vill ha för att få rätt tjocklek och rätt känsla i racket. Det här får ju klippas ner lite innan det är århundradets segaste filmen. Då var allting klart och redo för spel. Man behöver inte lägga på tre overgrips som jag gör. Jag gör det för att få avlastning i min armbåge så att jag inte behöver hålla så hårt i racket.